Rita ett koordinatsystem och skissa sedan grafen till en funktion där f av 1 är lika med 2. Alltså vår x är 1 och y är 2. Betyder det. Så x är 1 och y är 2. Där är punkten. Och sen har vi f av 2 är lika med 3. Så det betyder 2. Har vi där. Så. Och sen 0. F av 0. Är 3. Så det betyder här. Okej, vad tror ni? Hur skulle det se ut den där? Vi har ju två likadana. Så om jag skulle kunna skissa den så ser det så där. Andra gradsfunktion. Så. Det är inte så snyggt, men det skulle se ut så där.